office building. And inside this building we have a Otis white. Yes, I know, I took a take of this already, but because it's my first time, I will take a better take of this type. Pretty night is in that sun. Basement full of junk. Hej. Du åker hissen. Ja. Det är första gången jag ser en sån här hiss. Har aldrig sett det i Stockholm någonstans. Nej. Va? Nej, det kan jag inte. Så jag tänkte varför vågar du? Jag trodde du hade fastnat. Så var det fel? Nej. Jag bara åker väldigt upp och ner. Det är en hobby jag har. Ja, du får. I noticed that was just wondering if I got trouble. His level's a bit too low, but it relevels itself. I like that. I like this one. That's it.